11.07, vi skulle förenkla. Ja, vi ska börja med A. 11.07, nu är det svart. Med en annan färg. A har vi där. Så har vi 3x. Subtraherar med parentes då. X plus 5. Det ska vara x där. I parentes. Då har vi 3x. Och som vi har sagt förut, om man har negativ före parentes så ändrar alla tecken. De som är inuti parentes. Så negativ. X just nu är positiv. Det är därför det blev negativ. Vi har positiv 5. Det blev negativ 5. Nu är det dags att förenkla. Vi har 3x. Så det här med x är 2x. Så det här med 5. B. B där. 2 multiplicerar med 3x. Sätter jag med 4 i parentes. Adderar med 1. Så. Distributivlagen säger så här att vi multiplicerar in. Så vi har 6x. 2 multiplicerar med 3x är 6x. Och sen vi har 2 multiplicerar med negativ 4 är negativ 8. Och sen vi har adderar med 1. Sista. Det är 6x, negativ 8, därmed 1 är negativ 7. Vi provar C. Så C, 3x i kvadrat, adderad med x, subtraherar med 2x, multiplicerar med 2x, subtraherar med 1 i parentes. Så vi har 3x. Sen vi har, vi multiplicerar in, så vi har 2x upphöjt till 2. Det här är upphöjt till 2 också. Sen vi har negativ x. Så har vi 5x i kvadrat. Så det här är med x. Där d. D säger så här, 5. Så det här är med 2, multiplicerar med 4x. Så det här är med 3. Multiplicerar vi i parentes. Så har vi 5. Vi behöver inte göra något. Men vi har negativ 2. Vi måste multiplicera negativ 2 med 4x. Vi har negativ 8x. Så positiv och negativ är negativ. Och sen vi har negativ 2. Multiplicerar med negativ 3. Så vi har positiv 6. Negativ, negativ är positiv. Så har vi 11. Subtraherar med 8x.